quoi. Mais qu'est-ce qu'il y a avec? Mais qu'il y a ton tac. Yo, t'en parles. Fais une tonfa, moi. Non, t'es vrai. On est quoi là? Jag hamnar på två samma, det är två stycken vi inte ens har mött. Vad är de jävla dåren? Vad är den jävla? Här var dåren. Treasury spaken på andra sidan igen. Tremor. Har du hittat den där andra spaken? Ja, spaken är här. Båda spaken är här. Jag kan inte trycka båda samtidigt. Jag tror jag öppnade den där jävla skelettgrejen. Om jag kommer ihåg vad det var någonstans. Jag var där förut och tog det. Gå in och hämta guldet. Här är det är en golden mummy. Har vi bara hittat två högar alltså? Ja, jag har inte hittat någon. En av högarna är på andra sidan under spiken. Jag vet inte om metalldetektorn ser ut som show. Metalldetektorn. Återvandsgräv. Du fick ju smaka. Juling. Ja, jag är på andra sidan nu vid den där jävla häng... vet du? Treasury... spak. Ja. Har du hittat den andra? Nej. Ska jag stå och vänta? Fotstil. Tremor så du vet du vad? Ja, jag kryssar. Jag får bara ge en spot, jag testar dra. Klarar du? Något öppnades va? Eller? Nej, det var en bumling. En bumling? Hieroglyf. Oh, lampan blinkar. Man förstör saker och grejer med. Saker och styr. Dekande loss. Vet du.
Dekan möter. Gammal däck. Här är dörren om vi ska öppna. Vad sa jag att det var? Destruction Tremors Footsteps. Sa jag inte något mer? Vad sa du? Extinct Voices. Nej, det kan inte vara extinct. Voices var det. Är du säker på att du hörde Tremors? Nej. Men det blir ju dekan ändå. Jo, det är Tremors. Jag ska hämta... Vad ska jag ha? Vad gör dekan för något? Dekan. Nej, dekan var inte det han blev bränd av förut? Eller han jag blev bränd av? Jo, det är han som super hearing fast move. Had you active seen you to stomp slowly. Nej, det har inte haft. Nej. Stanstuff. Hieroglyf från mitt hittills. Vi har typ 4 minuter på oss. 2 guldhögar och hieroglyf. Och treasure. Kind of yikes. Som jag går i cirklar bara. Det gör jag med. Det är reanimation. Oj. Gammal mumma. Fucking däckan alltså. Han är riktigt aktiv den här jävla. Det är alltid något ställe man missar. Snackar. Man hittar varandra jävla... Det här är ju, här går man ju runt i cirklar alltså. Det är ju lite rör. Ja. Lite rör. Ja, han får man nästan, om han börjar jaga någon så måste man hålla på och distrakta han, tror jag. Men det går inte springa ifrån honom. Jag kommer inte ihåg vilken knapp som är distraction-knappen. Jag tror det är P. Jag tror det fanns en binding för det. Om man nu börjar bli jagad av honom. Vi öppnar. Ja, du... Gör det. Om jag hittar tillbaka det. Inte mycket tid kvar det typ här. Det är gamla däckar. Det är långt Och blåa spaken är här. Nice. Jag måste hitta tillbaks. Ja, jag är död. Var är du någonstans så jag kan komma och distract? Jag är långt åt helvete. Du är död redan. Är du död? Ja, jag är död. Fuck.
Hörde han inte, och sen var han runt... Hörde inte, han skulle ju stompa hur loud som helst. Ja. Han stampade ju fan inte. Det är rösten som ser ut som ett stort jävla monster. Ja. Han sket i. Åh jävlar! Är det du? Åh fy fan! Ja, du förstörde nästan min mus. Åh fy fan, du bara dök upp. Du bara dök upp framför mig. Fy fan alltså. Åh fan, den där jävla mumen. Man ser ju inte framför sig. Du bara dök upp en millisekund framför mig. Millimeter, kolla ner i backen. Herregud alltså. Fuck. Driver du eller? Var är han någonstans? Kräk. Hello? Where is you? No treasure tail. Är du? Kan du se honom? Nej, där är ingen treasure. Vi drar. Ja. Oh, that's very... Att man ska bli riffad när man inte vet vad man är. Jag kröp som en dåre.